Timothy, Alem, Oliver, Arvid. Som Kleopatras tjänare så kommer ni få bo i buren. Varsågod att ta plats. Alltså jag fattar inte att vi skulle bo i den här buren för Malin sa det. Det var riktigt surt. Ni kommer få stanna här lite i buren ett tag framöver. Så försök göra så bekvämt som möjligt. Ja, jag försöker. Fyra killar i en liten bur, nej. Jag skulle nog inte välja det, men jag skulle fått välja någonting annat. Efter vad vi blivit utskickade från Paradise Hotel och när man tror att man ska komma in men man sitter i en bur i skuggan, alltså det... Nej, men det tar priset på rått, alltså. Alltså jag blev lite besviken, för jag trodde ändå jag kanske hade en potentiell plats i den buren. Jag hade velat se hur det var. Det hade varit kul, tror jag.